Men innan vi ger oss vidare åt det hållet hittar, då drar vi hit och kollar det här tornet. Nej, han är inte här. Han vågar inte. Han var ju inne igår kväll när vi spelade Kingdom Hearts 3 där, testade på fredagskvällen. När man pratar... Alltså, ja, det är ungefär som när jag säger att jag behöver gå på muggen, då kommer Bjarke in. Vi har ju sprungit hela vägen här en gång och tagit de här stora kolosserna och dödat dem faktiskt. Jag har som ambition att inte orka nöta ner dem där eftersom om ni, ja, de är tre till antalet. En till vänster. Okej. Okay. Jag får mig att det kändes som att det hände något liknande förra gången. Nu kutar jag ut för att han inte ska nå mig. Vi gömmer oss att han inte kan skjuta en pil på mig. Och sen lägger vi benen på ryggen för det går fortast då. Och sen bara... Såja. Ja, kom, han dyker. Jag vet inte om han vågar dyka upp. Han visste ju om att jag låg vid slutet på Stormwind Castle. Han hade kommit längre, sa han. Så jag misstänker att han potentiellt ändå inte vill dyka upp fall om han ser någonting som han inte har hittat själv. Förra gången kom vi som sagt inte in här, så spännande. Såg ni det här svarta som skedde här? Det kändes som att det var något fel. Ja, anta att det är någon form av hiss där. Och som vanligt när man åker hiss, då måste man snurra runt kameran så här för att försöka hitta alla så här. Om det finns någon gömd passage att hoppa av eller något sånt där. Så man ser ju att det potentiellt finns fönster att hoppa ut för och grejer om man skulle veta att det fanns loot någonstans. Och det flashar väldigt irriterande på sidan där. Touch Grace. Okej. Okay. Jag är inte den som är den. Vi restar för att bara få full hälsa om det skulle behövas. På något sätt känns det som att... Fingers! Nu är two fingers but whole. I had time for something incredible. Well done. Okej, okay. Vi kör väl då. Okej, vad tror vi det där innebär då? Godric's rune. Raises all attributes. The great rune of the shard bearer Godric's place raises. The great rune is known as an anchor ring from the center of Elden Ring. The first demigods, okej. Okay. Det är någonting vi kan... equippa någonstans, eller? Den låg väl under key items. Okej, okay. Man gör någonting med det där för att kunna få races all attributes bla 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 bla. Okej, okay. Vi får lista ut det sen. Men då kör vi.
Jag skulle vilja avvakta med den där röda som vi fick ut, pratade med det där. Grace hade något med Great Rune. Okej. Okay. Tack för info. Tack för info. Tjena, Cellrice måste det vara. Välkommen, trevligt. Tack för info. Vi kör, vi utforskar lite istället här och känner att vi har lite lugnt, upptäcker världen innan vi försöker ge oss på kanske någon andra fiender, om man säger så, där vi vet att det finns, om man säger så, för att besegra saker och ting. Och då är frågan vägen. För man ser ju klart och tydligt att vi har en platå där som rider bortåt. Vi har en platå här som rider bortåt. Båda möts i mitten. Vi har då även vägen. Ska vi kolla om vi kommer mot det här slottet först och främst då? Det var en tog ut som en kyrka här till vänster. Så det brukar vara... Raw War Fruits, det har vi typ massor utav. Safe Zones. Det brukar oftast finnas sparplatser. Sacred Tear. Jag tror vi ger oss neråt där. Typ. Det var inte lättast att komma dit. Och det var inte direkt så som det var här nere där att man bara gick in i en annan grotta för att komma ut i den då. Det lär ju inte funka på den här. Okej. Okay. Någon gång kommer vi kunna hitta någonting för att komma ut där. Åh, snygga leer. Jag tänker på vapnet. Det är väl några som vaknar upp här nu. Okej. Okay. Är det så du spelar? Då kör vi så. Har du bara en attack, eller? Tappade du vapnet? Du blev säkert animerad och... Nej! Jag tror säkert Great Rune kommer vi säkert göra någonting med längre fram. Inte orolig, det kommer... Alltså som det var en sån viktig grej. De här, det känns som att ni kommer vakna till liv när jag tar den här... Dumma häst, håller jag på att säga. Då har vi även en liten platå neråt här. Vi fortsätter på den vänstra delen här där vi har börjat kolla. Vi tittade ut på det där slottet som inte kom någonstans till. Då rider vi neråt. Får vi se vad det innebär. Får se om vi hittar några grottor eller något sånt där.
Jag brukar, det känns som att jag brukar vara bra på horse combat, så vi kör väl på då. Det är lite easy mode känns det som med att rida på häst då. Oj, kör vi en valattack för det. Ah! Okej. Okay. Ah, den andra backswingen, den var väl kamouflerad. Då är jag. Tänkte väl, han såg ut som att det var tom, men nu tänkte jag hade ju flera stycken. Ah, du dog. På den här, så att, så här. Craftsman's book. Glintstones Craftsman's book. Brukar inte ibland även finnas kistor och sånt här på de här ställena. Det har ju varit det tidigare, så det är det jag försöker lokalisera. Vi hittar mer loot, kanske bara är det där lootet då. Smoldering butterfly, så har vi hittat typ 1200 000. Det känns nästan som att det alltid funnits en kista på de här ställena där det har varit några barrikader, en folksamling av fiender. Jag gillar hur spelen har blivit. Ja, ha det bra Marcus. Ses nästa stream. Vi kör stream imorgon fast då är det ju vid ordinarie tid om man säger så. Vi är runt 10 snåret så jag brukar komma igång. Jag gillar liksom distansen man ser i det här spelet. Faktiskt. Man ser liksom vad som väntar. Det är så här, man bara... Det känns så massivt stort på något sätt. Där har vi en Grace. Och då kommer vi ändå ner till träsket. Där har vi en karta. Det är kanske den vi ska ta då så att vi får lite hjälp, lite assistans. Här sitter en merchant också. Med sin donkey! Ja, vi behöver inte vila. Så. You're new around here. Yes. Surprised you found me in my little nook. No matter, no matter. Your money's as good as anyone else's. Why don't you take a look at my wares? Oh, but don't. Ask me how I got my hands on them. Du har ju en hand på din lilla spelgrej där. Lantern. Vi har ju en lantern så det känns ju dumt att behöva köpa en till. Nomadic Warrior Cookbook. Estock. Har vi inte en Estock va? Vad för mig vi har plockat upp den idag. Det står inte om vi har den va? Astrologer staff. Cancel. Ja, men här är skulden med, okej. Okay. Här har vi Astrologer hoods och grejer det, okej. Okay, men vi har ju inte någon sån stats för den. Tack för det. Då är vi alltså... Vi har loot där. Undrar om vi kan hoppa upp den här vägen. Okej, det går om man hoppar bättre än sådär. Kanske från uppifrån då. Vi struntar i den då.
Vi skulle just ut mot ta kartdelen här. Vi håller oss lite så här vid kanten. Vi vet inte riktigt vad som väntar. Där har vi kartan. It's a trap! Det sitter någon där. Det sitter... Åh, han kommer här. Nu kommer syskonen. Run away! Gick ju bra till en början när de var själv nu. Nej, så ska vi gjort. Nej, jag varför gjorde du sådär på en gång för? Det är inget, det här är ingenting eller? Jo, det var en Firefly i närheten av. Kan vi inte... Map found! Känns som vi är på ett säkert område. Utforskning då? Går säkert att hoppa upp där. Kändes kanske inte riktigt att det var det som vi ska göra. Oj, den gick ju väldigt långt upp. Här ser ju ut som att det är ungefär ett liknande torn vi har där nere. Jag tyckte jag såg det på distansen också när vi tittade runt att det var ungefär ett sånt torn. Och om man kollar lite snabbt så... Här har vi lite byggnader. Två stycken ish. Där ser det ut att vara någonting. Vi kommer till den. Som leder oss neråt längs med kustlinjen om vi använder vägen. Här kommer vi ner till träsket igen. Här rider vi upp. Här ser det ut att vara någon form av byggnad. Här ser det ut att vara en kyrka. Här ser det ut att vara någonting. Här har vi ett träd. Som vi har stött på ena gången var en boss och den andra var grotta ner. Här har vi items. Här känns det också som att det skulle vara någon grotta. Och här har vi någon mur av något slag som skyddar någonting här invändigt. Man kanske behöver springa runt. Här ser också ut att vara en kyrka. Och här ser det ut att vara nästa stora slott. Och här ser det ut att vara någonting. Och då har vi... Ska vi fortsätta? Vi vänder tillbaka i träsket och kollar den här södra delen av träsket ordentligt. Och sen ger vi oss upp till den högra delen här då. Crystal bubble. Den där brukar vara ganska harmlös överlag. Och förra gången... Vi var i ett träsk. Så kom det en drake flygande. Och jag ska inte förvåna mig att någonstans i det här träsket också har vi ett liknande scenario om jag ska vara helt ärlig. Jag tänkte på här var en väldigt stor öppen yta. Den draken dödade vi med att vi red omkring och slog för. Exploration, exploration. Alltid så oroväckande när man ser en blodpöl. Då tänker man alltid, hur gick det till? Okej, det här ser ut att vara en grotta uppåt där. What the fuck? Det är ju en krabban från Djungelboken. Jag höll på att säga, men lilla sjöjungfrun.
Run away! Damn! Okej, nu vet vi varför någon har dött här. Okej. Håll dem nära, precis ungefär som när man möter krabbor kanske. Det där var ju kanske inte en krabba, det var ju en räka. White flesh. Vart var vi någonstans? Där hade vi de här maneterna som... visuellt ser väldigt trevligt ut. Rare materials. Ser ut som att vi ska rida åt det här hållet egentligen. Vi utforskar liksom så som vi brukar, som vi har gjort här. Upptäcker världen. Istället för att köra för hårt på story så kör vi faktiskt Stillwater Cave. Ut exploration liksom. Tänkte vi fyller på våra flaskor också. Nu kan vi zooma in. Crystal cables, det var någonting nytt. Är det någon loot här nere eller? Annars behöver man kanske inte döda er. Tyst på dig! Det står en jävla häxdoktor här. Okej, det... många häxdoktorer och poison, jävla skit också. Jag vet inte om jag har hittat något material som är mot poison eller... run away! Run away! Okej, nu kommer vi hit där. Då kan vi utkolla det här läget, för det känns som att det potentiellt kommer... ha problem här. Nu när det redan är poison så kan du gärna ticka på. Aj, aj, aj. Made it! Jävlar vad de är homing på dem där. Okej, det kändes som att vi fick typ all loot där som var relevant. Vänta, om vi går... nej, equipment. Har vi någonting här som på något potentiellt tar bort poison? Cures poison, vi har en. Vi tar den flaskan istället. Då har vi manaregeln så den borde neutralisera poison. Bra! Inte en tredje här bara.
tror inte jag... Ja. Vi använder det vi har. Tänker vi har två mana potions eller mod. Det går inte. Det hade varit häftigt om någon kom in där. Tjena maestro! Eller, vad är Snorre? Nej. Sköld så att vi har prepp här. Där har vi bossen. Vi verkar safe här nu för stunden. Så får vi se vad det är för djävulskap. Och eftersom det är en random boss så brukar vi köra hundar, brukar funka. De naggar på honom, det är så här. Oma. Okej, okay. Ah, kolla, bra. Bort sönder. Beefcake! Hur är läget då, maestro? Queens Sword Insignia. Det är väl sånt man equippar här, va? Jag hade fel. Helvete som... Nej. Där var det. Raises attack power with successive attacks, okej. Okay. Det brukar inte finnas någonting mer. Jo, det är bra. Vi tog lite längre tid. Vi besegrade... Kanske ska... Entrance. Vi springer in här för att få tillbaka våra flaskor och det i alla fall. Höll ju på strax över en timme på att besegra en boss här bara förut. Då kändes det lite så där. Men för stunden så känns det ganska bra nu när vi är ute och utforskar världen igen. Och har koll på läget. Om man säger så. Vi tog i bossen här i slutet på Stormvale Castle. Godric the Grafted. Det var kul faktiskt. Det kändes som att jag var ungefär rätt nivå för att vara där, om man säger, om jag ska vara helt ärlig. Så nu håller vi ju på att ska upptäcka resten av världen. Vi låste upp en ny, hittade en ny kartdel som gav oss den här kartan. Så nu har vi att göra en stund igen. Vi är snälla mot sköldpaddan då. Vi hittar en grotta. Vi ska kolla om det finns någon mer grotta här innan vi drar vidare. Tjena läget.
Nej, lite tidigt. Okej, fanns inte direkt någonting här då? Då har vi, det här lilla utrymmet har vi inte utforskat någonting, så jag tänkte att jag skulle springa upp och kolla det innan vi drar till... Eller det kan vi ju göra när vi kan fast-travla tillbaka. Vi kan ju fast-travla tillbaka dit. Vi ska försöka hitta någon ny, vad heter det, den här fast-travel-punkt där bara. Så kollar vi det området sen. Så att vi inte missar någonting. Men det här stället som vi är på känns som att det är ett drakställe. Dragon. Det öppnar upp sig här. De här, här känns ju definitivt som det är draken. Nu är det ju bara en liten räka där framme. Prr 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 pr